jag ska bestämma vad 9 i kvadrat blir. Och 9 i kvadrat det är ju detsamma som då 9 multiplicerat med 9, så 9 gånger 9 eller 9 upphöjt till 2. Det är ju samma sak, jag kan skriva båda då. Så 9 i kvadrat det är 9 upphöjt till 2 eller tänka 9 gånger 9. Och 9 gånger 9 det är ju detsamma som 81.